Sedan tidernas begynnelse har människor lockats av farliga och rent ut sagt galna tävlingar. Från antikens gladiatorspel till moderna extremsporter har vår fascination för risk och äventyr aldrig sinat. I dagens avsnitt kommer vi att ställa upp i en av de mest unika och våghalsiga traditioner som fortfarande lever kvar idag, som av många anses som den absolut farligaste i världen. Varje år i den lilla engelska byn Brockworth samlas modiga deltagare från hela världen för att kasta sig ned för Coopers Hills stup, jagande efter en ost som rullar i över 100 kilometer i timmen. Hur kommer det sig att den hundratals år gamla traditionen fått leva kvar? Och hur farligt är det egentligen? Välkomna till The Cheese Rolling Competition. Look at all my competitors. Yeah. They looking so serious. Det första som jag vill göra när jag kommer till England på det här viset, det är fan att dricka en Guinness. Ja, det måste man ju göra. Måste inviga med en Guinness. Ja. Det är väldigt... Till tonerna av en vacker kör. Himmels där inne. Away, we'll haul away together. Away, we'll haul away, Joe. Sådär grabbar. 2 till Jonsson, en till mig Jonas. Måste man bara låta den sätta sig här först. Man ska låta den åka upp och bli mörk hela vägen upp. Precis. Hur känner ni det för att vara i Gloucester? Vet du ingenting om det? Nej, överhuvudtaget. Jag brukar aldrig resa på det här sättet. Det är den första gången jag kommer till ett nytt ställe och jag vet ingenting om det stället. Men det verkar vara en större stad än vad jag tänkte mig. Ja, livat också. Ja, det verkar vara en jävla massa liv. Ja, det är körer, pirater och allt möjligt. Det verkar vara någon piratsamling här. Ja, det är Captain Jack där borta som fightar. Well, you try doing it in high heels. Alltså jag tycker det är bara häftigt att äntligen göra det här. Jag har velat se det med mina egna ögon så jävla länge. Så att det känns häftigt. Skål på er gubbar. Skål gubbar. Det är gott faktiskt. Alltså en liten spaning jag gjort här i Gloucester, det är att vuxna människor och ungdomar går runt med väldigt mycket mjukiskläder. Det verkar vara det brittiska modet. Vad säger du? Ganska där. Oj, sorry. Zona ut lite. Jag har nämligen en väldigt spännande ljudbok i mina lurar. Det är så att den här videon är i samarbete med BookBeat. Och BookBeat har alltså över 900 000 ljud- och e-böcker. Jag under den här resan har lyssnat på Fotbollen i London som är en bok skriven av fotbollsjournalisten Olof Lund. Och det känns väldigt passande när man är här i England. Olof Lund han åker runt och besöker gamla arenor i England. Och är man en Chelsea-supporter som jag är, då är det helt perfekt. Och nu under sommaren så är det ju helt perfekt med en ljudbok i lurarna. Under vår resa hit så har jag fyllt de tråkiga stunderna med spännande innehåll i mina öron. Man blir lite av en bokslukare helt plötsligt när man har en ljudboksapp som BookBeat. Och jag har lyssnat på Stephen Kings senaste 22 november 1963. Och boken handlar om en man som vaknar upp till samma dag varje dag och med ett mål, att förhindra mordet på John F. Kennedy. Så det är en stark rekommendation. Och tillsammans med BookBeat så har vi också en kod till alla er tittare. Om ni använder koden RMM så får ni hela 60 dagar gratis användning av BookBeat. Klicka på länken här nere i beskrivningen eller använd QR-koden här på skärmen. Och använd som sagt koden RMM. Det är ju perfekt nu för sommar. Tack så mycket till BookBeat som är med och sponsrar den här videon. Do you mind if I ask you a couple of questions, real quick? What about? It's about the cheese rolling contest. Yeah? We're going to it tomorrow. Are you going there? We're going there, yeah. There's a very high percentage of people breaking their bones in this. It's quite scary how people throw themselves down this hill. Mad people rolling down the hill after the cheese. You think it's When mad I was people younger, only? I would have probably done it, but certainly not now. My son did it. He came second. Really? Yeah, but I wouldn't do it. No, I can't. Why? Do it. What should you say? I'm breaking any bones? Nah, bruv. You mental or something, yeah? Have you seen it? You know what I'm saying? It's like... Do you think you have to be mental to do it? Yeah, you gotta be. People break their necks like every year. Necks? Yeah, there's people
I think last year was like 3-4 people or something that broke their necks. Varför är det alltid Jonsson som kommer på de här dumma idéerna? Det är så jävla konstigt. Där står han och kollar glad han är. Han har inte hört vad de har precis sagt. Oh, you're going to participate? Yeah. So what made you decide this is what we're going to do? Well, I didn't, this guy did. He's the complete nutter then. Yes, this guy. Okay, so we're actually trying to compete in the competition. It's tomorrow. Oh, well, good luck. Brilliant. Just don't break a leg. How many times have you broken your legs today? I actually have never. Oh, okay. Tomorrow is the day. Tomorrow is the day. You need to be an expert to do proper cheese rolling. Is it common to break your legs or arms? Common to break arms? Have you seen it? No, we haven't been there yet. Okay, so the hill is, I'm not about like that. It's a very big hill, and very steep. Do it if you want to do it, but get pissed first. Thank you, man. Ju mer vi snackar med folk nu, desto sämre verkar den här idén vara. För att de säger på riktigt så här, du kan ju, eller ni kommer skada er, man bryter ben. Jag måste kolla till min sjukförsäkring. Hur det ser ut med det här. Do you know this guy Chris Anderson? Do you know who he is? Not offhand. I think he has won the competition like 23 times. Oh, there is a guy, yeah. So you need to go back and see if you can find out what the key is to running down the hill. Yeah, we need to find him. You need to find him. Did you have Chris' number? No, if only. I would give it to you now. Then I'd come and ask if I could have a bit of the cheese. De flesta är ju så bara faller helt som ragdolls liksom. Alltså han springer ner och sen brukar han göra typ så en volt, hamna på fötterna igen och springer vidare. Alltså han är ju... Han är helt sjuk i huvudet alltså. Jag tror att alltså, vårt besta bett är ju att försöka få tag på honom och liksom försöka fiska ur lite insider information. Men hur får vi tag på honom då? Det måste vi se till att lösa det. Ja. Och det var precis det vi gjorde. Vi hörde av oss till Chris på Instagram och fick snabbt svar. Han var redo att möta oss redan under eftermiddagen på en pub nära backen. Cheese Rollers pub. Ja, han sitter där. Ja, det är han med mustaschen där alltså. Jag har lite puls över det, är helt sjukt. Han är verkligen en legend här också. Ja, nej, men jag har ju sett den här snubben på videor i flera år. Alltså det känns helt sjukt att vi ska in här. Hello Chris! Hello! William, nice to meet you. Two Williams. Two Williams. Are you competing in the competition on this Monday? No, I can't risk it. I'm going to Greece in 3 weeks. So I don't want to get injured. Right. Like we should probably get something and then sit down and have a talk. Yeah. Att vinna The Cheese Rolling Competition kräver mer än bara snabbhet och mod. Deltagaren måste bokstavligen överge sin instinkt till självbevarelse och helt överlämna sitt öde till stupet. Av alla galningar som har lyckats vinna världens farligaste tävling så finns det en person som sticker ut. En man vid namn Chris Anderson som har lyckats vinna hela 23 gånger. Vilket gör honom till den person med flest vinster någonsin. Cheers. Cheers. What's the history behind it? Like how did it start? Like they reckon it's an old pagan ritual where they used to throw a cheese down and it would bring good luck for their harvest. Okay. So like the farmers growing their crops. I don't know if there's any truth to that though. Okay. And I don't know how they got into chasing it. Yeah, chasing the When did you first start doing the competition? So the first race was in 2004, come second. All right. And I returned the following year in 2005, won my first cheese, and then pretty much every year since. 2009 was my first double, where I won 2 races. 2011 I won all 3 races. And again in 2017, I think it was. But I used to be in the army. You used to be in the army, Yeah, I used to be in the infantry. Yeah, so I do a lot of road racing. All right. Last year I went and done 50k in the Sahara Desert. Wow. The Sahara Desert. Okay, you're a hard motherfucker. Yeah. That's what I was trying to go like. Yeah, your mentality is... Do you have like what's your secret behind it? Why do you think you have been so successful? I think you just need to have a disregard for your own sort of safety. So disregard for your own safety? Yeah. Okay. That's a good tip, Because it is dangerous and it is steep. Ever been any cases of deaths or? No. Yeah, lots of broken bones. Any like broken spines? Or? 1 or 2 broken necks, but not paralysed. Oh, okay. The prize itself, is the cheese good? I don't like it.
Are you sure? Because you've done it a lot of times. Yeah. My family love it, like, so I always try it when I win it. Yeah. But yeah, it's quite strong. We have to win it, man. So I need to try that kick. Stiggost. Do you think any of us like have a chance to win, or if you're in the race, you've got a chance. Yeah. You need to run. Like you'll see on videos, a lot of people always slide down. Yeah. You need to run. Okay. If you fall over, just get back to your feet as quick as possible. Jag blir taggad. Jag blir skittaggad. I'm getting pumped. I'm getting stoked. We've had like people come over from Germany and Belgium and all, and they're like, "Yeah, I'm gonna run it," and then they watch the first race and they're like, "No way." Really? Yeah. Shit. Okay. Okay. When you see people flying down there at like 30 mile an hour, and when they bounce, you hear the thuds, and you do hear like the proper thud of bodies hitting the floor. Just scare some people. Do you think it's a good idea that we like go there this evening and try it out, or check the hill out? We don't advise people run down, but you don't really get a feel for the hill unless you have a bit of a run down. Yeah. So. Well, den går 120 i timmen över Gevis. Jag känner att det vore jävligt dumt om jag vann. Du är en tävlingsmänniska. Ja, men det är någonting fint med bara, alltså... Det är en så simpel grej. Det är bara så att springa ner för en kulle. Jag vinner en ost. Potentiellt bryter en massa ben. Jag vet inte just den. Vi har åkt nu här idag till alltså Storbritannien. Kulan då, han kommer hit och vinner en allt handlar om kulan. Nej, jag hatar det här. There we go. And sausage and chips. There we go. Thank you. Det är så jävla skön brittisk mat alltså. Bangers and mash. Bangers and fries. Fish and chips. Och Stilton pie. Yeah boy. Faktiskt lite mer gravy. Alltså gravyn är ju bra. Det är så. Those ones here for you, okay? Bangers and mash. Gott faktiskt. I Storbritannien då. Are you gonna try it? Yeah, I tried it today. Yeah. Oh, you tried it today? Yeah. How was it? I go medium speed and it was really scary. Really? Scary. Is it steep? It is, and there are many holes. Where are you from? Germany. Germany, alright. 2 months ago, someone asked me if I had a dream, and I was thinking about it really long. I didn't think, I don't really have dreams, but then imagine getting the cheese. You know? Imagine getting the cheese. Yeah. Nu har vi tagit oss ut här. Vi har kört upp med en taxi då, har släppt av oss här mitt ute i skogen. Och våren har ju kommit hit. Ja, våren har kommit som fan. Det är asgrönt och härligt. Va? Du är full. Nej, vi tog ju några pints där. Man känner sig lite, men jag tror att det är perfekt. Det är samma ska vara när man ska rulla ner för en backe. Men det är så mycket hus också. Ja, det är quiz. Ja. All right. Perfect. Perfect. Thanks. See you there. Han ska visa lite nu hur man ska tänka inför den här hela backen. Har ni ens rätta skor för det här? Nej, jag har bara sneakers. Ja, jag tror det. Man ska ha Dobermans på sig. Dobermans? Han är det. Jag pallar inte förklara. Man får såna jävla morden i Midsommar-känslor här. Om jag säger Inspector Barnaby, vad säger du då? Du kan ändå namn. Ja. Så farsan är ett stort morden i Midsommar-fan alltså. Känns som alla föräldrar är det. Ja, verkligen. If you look just up between the top of the roof and the trees, you see the top of the hill. That's the hill. What the fuck? Oh my god. Det där är extremt. That's steeper than I... Oj jävlar. It's a proper hill. But from here that looks... It's a proper hill. Crazy. This really shows here how steep that top bit is. Let's go there, because I don't want to look at this. That's my son. Men alltså, det är så svårt att få med på kamera hur det ser ut. Verkligen. För det där såg helt jävla sjukt ut. Men det är ju det, alltså man har ju en bild i sitt huvud av den här backen som man har sett då själv på de här videoklippen från tävlingarna. Det här var ju 1000 gånger värre. Ja, här har vi den. What? Det där är en riktig jävla backe alltså. Nej, nu får jag mycket ångest. Ja jävlar, det är en backe alltså. Jävlar vilken backe det är alltså. Yeah, sure. Did you say 10 seconds you have been? Yeah. You know, 182 meters. Oh yeah.
Yeah. Yeah. That doesn't look like 180 meters. Det här är asbrant alltså. Wow! Ramlar. Jag kan inte filma med den här. Jävlar, det är brant. Åh, ja. Det här är det sjukaste jag har någonsin. Jag vet inte vad jag har tänkt faktiskt. Jag tror inte du har tänkt. Jag har inte tänkt. Det här är det brantaste jag någonsin har sett. Alltså, det här är som det är ett stup. Det är nära ett stup liksom. This is mental. Oh my god. Jag tror jag är lite höjdrädd inte eller? Ja. Hey, nice to meet you. Chris. Nice to meet you. Så nervös kissa. Chris. This is insane. Steeper than the video shows. Yeah. Man ser inte ens branten här. Det är så brant. It was terrible. Yeah. Can I be honest? We've been here for so long. I think I'm used to it now. Yeah. No, honestly, it was super scary at the very beginning. Like the video doesn't do it justice. And the person who's rolling the cheese will be sat in here. All right. There'll be a core, 1 to be ready, 2 to be steady, 3 for the cheese. That's when they chuck the cheese down through the gap. Yeah. And then on 4, that's when you start chasing it. All right. So like, just be like that, ready to go. And as soon as you get 4, you literally just throw yourself, and it's just. Ja, jävlar. Ja, man bara kastar sig. Ja, vadå? Han gjorde ingenting där och flög ner. Ja, han flög ju 10 meter. Det är free fall. Ja, det är gravity. Yeah. Nej, men det är klart vi ska ju göra det. Ja, men då ska vi testa nu då. Nu kör vi. Ja, du behöver inte stressa. Jag har jättedåliga känslor alltså, över det här. Jag känner mig som ett känslomässigt vrak. Jag ångrar allt alltså. Det var du som bjöd hit oss. Ja, jag vet inte varför. Jag ångrar att jag bjöd hit er. Det här är helt sinnessjukt. Jag kommer testa jättelugnt bara. Okej. Men jag också, alltså, mina skor har ingen grip alls. Fuck it. Hur kändes det? Ja, jag rullade lite. Ja, det kändes helt okej. Helt okej? Ja, det är inte oläskigt om man säger så. Wow! Ja, det är brantare än vad jag trodde. Ja. Det är brant som fan. Det är så jävla brant. Och jag kommer ner dit på 10 sekunder. Fy fan vad äckligt. Right, då ska alla vi 3 försöka springa ner på backen här nu. Och kolla ungefär vilken tid vi hamnar på. Lycka till. Tack Pontus. Det är så det är så jävla mycket gropar. Ja, det är fan inte nice alltså. Dålig tävling. Ja, vi tog oss ändå ner. Alltså vi klarade oss. Ja, det gjorde vi. Ja. Han hade gjort det på 14 senaste gången han vann. Vi klarade det tydligen på 34 sekunder. Så det är 20 sekunder långsammare. Ja, men vi måste kapa 20 sekunder av, för att ha chans på att vinna då, liksom. Ja. Är det möjligt tror ni? Lite fan alltså. Men ska vi får träna mer bara. Ja. Vi måste men fan. Träna mer på den här? Ja, det måste vi göra ju. Vad fan? Jag såg bara ditt huvud först, Jonas. Åh, fy fan. Det där var knas alltså. Det där såg så läskigt ut alltså. Det första som hände var att jag trillade framlänges och så åkte jag med huvudet först ner för backen. Jag kollade höger så jag Jonas med huvudet först ner.
Jag tänkte, nej, nu åker jag åt fel håll. Det var allt jag hann tänka. Det är 7000 personer som kommer att kolla. I publiken, ja. Ja, och media bara. Och media och grejer. Vad har vi signat upp på? Liksom? Det börjar komma. Ja, jag har ju gjort, när det har hänt något läskigt med mitt knä efter jag snurrade i backen. Jag vet inte om jag har vrickat knät eller något skit. Jag har hållit på och klickat och känns läskigt liksom. Det som hände var att för det är gropar i den här backen. Och sen så tog det bara stopp på en kant. Så var det något läskigt som hände liksom i knät då. Ja. Morgon det smäller liksom. Känner du att du kan köra? Ja, jag vet inte. Alltså, jag vet inte vad som kommer hända med det liksom. Man känner sig öm i hela kroppen annars också. Jag känner mig helt mörbultad överallt också liksom. Ta lite sån medicin. Ja. Det är den enda medicinen vi har just ikväll och här i Storbritannien. Och så imorgon smäller. Oj! Welcome to the tall ships, boys. Oh! All right, the cheese rolling shots. Cheese rolling shots. Let's go on shot. Today is the day of the summit. Idag gäller det alltså. Jag vet inte, det känns konstigt. Det är så jävla sjukt. Det är så jävla sjukt alltså. Nervös inför den stora dagen. Det viktigaste när man ska rulla ner för en backe, det är bärs. Man måste vara lite full. Det löser vi. Jag drömde om att jag vann cheese rolling competition. Gjorde du? Nej. Seriöst? Ja, jag drömde om att jag körde hårt och sen insåg jag bara jävlar, jag är snabbare än alla andra liksom. Och sen så snurrade jag och sen bläckade jag men sen stod jag vid osten i knät. Alltså vinnarskalle. Ja, det är sjukt, jag drömde om det. Det är helt sjukt. Ja, då är vi på väg nu mot backen då. Nu måste man gå i 45 minuter. Förut när vi drog lite kolla, då tog vi en taxi ganska nära. Vi har ju 20 öl med oss upp till backen. Ja, det är fan sjukt. Det är mycket att dricka. Jag vet inte om vi kommer hinna dricka allt innan start. BBC är här och livestreamar. Det är sjukt. Ja, jävlar. Ni kommer ju vara på National Television. Fan, jag hade glömt bort läsken av backen här. Jag ser exakt lika läskigt ut som jag gjorde sist alltså. Tillbaka till toppen. Ja. Nu börjar jag bli nervös. Ja. Ja, det ser ju exakt lika läskigt ut som det gjorde igår. Ja, det är bara att börja värma upp då. Ja. Det känns som man är på festival. Ja, lite så. Liquid confidence. Det behövs. Det behövs. Ja. Ob es besser ist zu sagen, nur förstås. Alla typer av content creators bara samlar på den här Sannasmannaplatsen. Are you gonna go as well? Yeah, I got my German live stream with me. Okay. Yeah. And you're gonna run with the live stream? I want to run down with the live stream. Yeah, probably around 90%, 80%. I'm not completely sure because it's I don't. I felt comfortable yesterday. Yeah, I felt comfortable. We went fast also. Did No, timers medium or- speed. Medium. I did 2 run medium speed now, and now we have to full send, right? Are you gonna full send it? I try. You came from Sweden. Yeah, Sweden. We tried the hill out yesterday. How was it? Fucking steep. After he drinks, we have a lot of beers here. I will see after I drink. What time is it? 10 o'clock. Yes, 10 o'clock. 10 o'clock. Do you regret coming here? Yeah, actually, you feel very nervous standing up here. I mean, the camera angles showing the hill doesn't do it justice. No, it doesn't. It's like this. Yeah. Good luck. Thank you. Fransk TV. Alltså fransk press. Franska pressen. Ja, nu är man ju helt plötsligt. Nu är man ju världskändis. Ja, det är bra. Mina föräldrar bor ju i Frankrike så då kanske jag har lite mer cred när jag kommer dit. Så där nere, det står ju bakom några höbalar. Hur många tv-team som helst som bara ska fånga alla som rullar ner. Jag tillsammans med mina kollegor håller på och startar upp ett produktionsbolag som heter Midnatt.
som ni kan se här. Det var en av anledningarna till att jag inte följde med till Japan till exempel. Men vi gör väl egentligen allt inom film, foto, 3D, animationer. Allt du kan tänka dig. Content egentligen. Så är du eller någon du känner intresserad av film, gå in på midnattmedia.se så kan ni se mer. Okej, jag tänker att vi ska ta puls lite här på... Jag tänker att de galnaste är ju de som redan står längst fram här. Are you going to compete? Theoretically, yes. Theoretically, what do you mean by that? Well, I am right now. Ask me in 10 minutes, maybe I'm not, but yeah, I am right now. I mean, where are you from? Ontario, Canada. Oh, Canada. You come here just to compete in this? Pretty much. Just everybody knows about it. Everybody knows about it, and I just looked at it on YouTube and thought, seems like a cool thing to do, so. Hello. I heard that you're a former winner. Yes, I am. But what's your name? I'm Abby. Abby. And you're from? The United States, North Carolina. North Carolina. So then you are probably a good person to ask for a strategy, some tips. Yeah, you really just have to fully commit. Some people go half do it, but you just fully do it. It only lasts 15 seconds. So the pain that you endure is only temporary. The cheese is forever. That's a nice beautiful. Hey, Speed. Are you going to compete? What? Are you going to compete in? Why the fuck you think I'm here? Have you tried the hill before? Or? No, I didn't. It's my first time, but I'm nailing that shit. Have you come here just to compete? Or? Yeah, I did. I did. I drove like 2 hours. Really? Yeah. Den här mannen med topphatten där borta, det är ju han som är the cheese master, tror jag han kallas. Det är han som bestämmer vilka som ska vara med och tävla. Hello, sir. How you doing? What's your name? Jem. You are the cheese master. Master of ceremonies. Obviously, we organise the whole cheese roll, don't we? Organising the start, getting them lined up, keeping them in order, then letting them go. But I got it. I'm getting it. Do you have a strategy? Or? Yeah, I mean, I'm a like... Do you want some advice on how to get down quick? What? Go from this side, like middle towards the end, and run diagonal across. See, you lying, because they told me the right side, so... No, I've been coming here since I was 5. Really? Yeah. Are you going for the first race, or...? Which one's the hardest one? First one. The last one is the hardest? Yeah, the last 2 are full of all the drunk people. The first one's full of all the competitive people. I won in 2022. If you look up, the YouTube title is American Woman Brutally Rolls Downhill. Oh, fuck, I've seen that. Yeah, fuck, I thought you died when you, like... I was fine. Yeah, apparently. Yeah, we're hoping to bring back the title to the U.S. Nice. Yeah. I'll throw my body down. I don't care. Yeah, okay. Look at all my competitors. Yeah. They looking so serious. They look all serious and shit. All right, best of luck to you, my friend. Ja, spännande. Där har vi den. Fan. De måste ju vinna över Speed. How do I make sure that we can get in the race? Be nice to me. Okay. Thank you so much, sir. A blessing from like a shaman or something. Det är mäktigt här. Alltså. Cheese Master är ju stor. Ja, en riktig legend. Well, good morning all, and welcome along to this very special broadcast. This sporting spring bank holiday weekend has already given us the FA Cup final, the Monaco Grand Prix, European finals in the rugby, but it just feels like we've all been building up to today. The Gloucestershire cheese roll. When today's competitors throw themselves down this famous hill after a double Gloucester, there will be more drama than the football at Wembley, all the speed of a Formula 1 car, and it'll be as brutal as any scrum in the rugby. Alltså, man känner sig konstig i kroppen. Det är ju, alltså, man har ju sprungit, gjort sådana race. Det händer ju något väldigt speciellt i kroppen. Alltså. När det dels är också fullt med folk. Vi har hört att det är 7000 pers här. Jag känner att jag vill ju inte göra dem besvikna heller. Jag vill ju bjuda på show lite när jag väl är ute och åker i backen. Jag har kommit fram till att jag inte kommer kunna vara med på grund av mitt knä. För grejen är att jag tror att jag är bara rädd att mitt ben ska vika sig åt andra hållet om jag hamnar fel. Liksom. Det känns onödigt att ha sprungit ner för backen utan att vara med i tävlingen. Liksom. Det känns tråkigt. Jag är imponerad över grabbarna som ska köra. Verkligen.
Nej, nu det är lite olika strategier för att det gäller ju att ta sig in och vi var ju här tidigt. Nu, britterna är ju lite buffiga av sig så att, vi har hamnat lite utanför. Nu ska vi med i nästa race. Men nu ska de köra första här. Let's go speed! There is the cheese. There is the cheese being paraded at the top. We're hearing about 15 seconds to go. How must those people be feeling in the front row, crouched down with that view in front of you? Believe me, from there, it's a sheer drop. We are underway in the Gloucestershire Cheese Roll 2024. Jacket in the middle's looking good. He slides on his knees. Oh, there's someone going down the right, which is all sorts of limbs in no particular order. It's the high days, I think. Straight through the middle, takes it, rolls over the line. The man in the high vis jacket looked good from the very first second. He held it together, and look at the carnage behind him. Pretty clean race, if you can call it that. There's Chris Anderson with the winner, who has got the cheese. What's the feeling now? After that, I was like full of adrenaline, now a bit more composed. It's crazy. But what's the damage? I only bruised my knee. You can see a little blood right there, but no broken bones. That's the most important thing. But that's a win. That's a win. That's the win. Yeah. What are you going to do with the cheese now? I promised my grandma I'm going to give it to her. Oh, so really? it's going to fly to Germany, and I'm going to put it in the shell. Oh, nice! Wow! Congratulations, my friend. Now then, we've got like 40 seconds or so until the women's race starts. And she's off again! The cheese is gone! We've got a Union Jack, it looks like Jerry Halliwell in the centre of your top there. The one in the red hoodie is going over and over and over, but she's a clear winner if she can just keep it together. There's no one anywhere near her. Is she going to be okay? Jerry Halliwell, second in the Union Jack, comes in second. That was an extremely fast race. And there she is. That was a super fast time. And look at her face. That looks like fake tan gone all wrong. She's fucking mental. This tends to happen. Everyone back! Step back! From the back, step back! Folk här är galna och trycker sig igenom stängslet. Man vill ju verkligen vara med och tävla, men det är inte så lätt som man tror att faktiskt ta sig in och tävla. Får jag dricka öl eller? Ja. Alltså, jag är så pissnervös så det är... Ja. Cheers. Det här är sista riktiga ostracet. Good luck, man. Good luck. Let's go! Tulan, du är en jävla king alltså. Jag håller på att bästa på. Let's fucking go, baby! Skit på mig! Vet du vad det är? Det här är så jävla läskigt. Jag är rädd att jag är ensam också. Du är en kung. Shitting his pants. Shitting his pants. Roll the cheese. Roll the cheese. They want it. The fans want it. The crowd wants it for one final time today. And we wait with anticipation. You can cut the tension. It will be the most amazing, fun thing that you'll remember forever. They'll be rooting for you. Yes. Come on, Sweden! Go Kulan! Let's go, Kulan! Here goes. And they're off for the final time in the cheese roll. There's somebody going head first into the hill, and we've got several big fallers right to the middle. There is though a clear winner. He's going to take it. He's over the line. Winner!
Where is it? I didn't even know. Dude, I fucking broke my asshole! Jag tror jag bröt mitt rövhål, känns det som. Jag har ingen aning om vad som hände. Guys, cheers. Did you break anything? No, you're good. Det blir intressant nu att se om man har brutit någonting, för att jag har fan ont i mitt vänstra ben alltså. Det där var fan sjukt. Det där var så jävla sjukt alltså. Man får bara luftmark, luftmark, luftmark. Här har vi vinnaren! Cheese is being raised. There are celebrations at the bottom of the hill. Let's go baby! Nu är det dags att sticka ner här för min del. Så att, ja, vi får se. Kulan åker precis ner här. Vi kör. Det är ingen ost den här. Let's fucking go baby! Oh, time. You're going down with that? Yeah. I'm trying at this. Are we ready? One to be ready! Two to be ready! Three for the cheese! Four to be off! Okej, nu kör vi! Good. Jävlar. Satan, vilket race. Good jobb. Fan vad roligt det var. Det var ju hur kul som helst faktiskt. Jävlar. Jag såg det. Jävlar vad du rullade på. Jag tänkte bara, han kommer ta det lugnt tänkte jag. Och så ser jag hur du står upp och springer i början. Att jag hann se det var så här, vänta nej, nu är jag sist tänkte jag. Och då vill jag bara, jag vill bara inte hamna sist. Nej, jag fattar. En jävla känsla att sitta där på toppen av den där kullen. Ja, sen att folk bara stod och tjera och räkna ner alltså. Några drog sig in till sjukstugan också. Jag fick en liten glimt av det, men då satt ju folk helt så här bara. Men det verkar inte vara något överdrivet allvarligt, för de satt ju i stolar. You didn't want to participate? No, not for me. Kind of old. I'm too tricky. Yeah. 10 years ago, I'd have been winning now. Yeah, for sure. My asshole is a bit... Specifically the hole. Yeah. Not in this, it's just the hole. Just the hole, yeah. Good to meet you guys. Nice to meet you guys. Men du körde ju alltså. Jag vet inte, jag har ingen koll. Jo, du körde. Körde jag? Ja, det gjorde du. Vi stod och kollade när du körde. Bara, nej, där är och började rulla åt sidan. Jag rullade direkt. Fan, ja, jävlar vad grym han är. Alltså. Jag är så jävla stolt alltså. Så jävla stolt. Ja. I didn't really get to watch the actual race too much because I was just focusing on the bottom. There was a guy with a black hoodie and... Yeah, the guy with the hoodie and the cap. You know what? Third last race. Third race, yeah. Yeah. No, didn't even see. Cheers, guys. Fuck, you did it! I did it! I told you! I was like, all you have to do is send it! Did you try the last cheese? Is it a good cheese? It's very strong. It's very pungent. So maybe make a mac and cheese with it. I don't know. Perfect. Cheers! What